Okej, så det första som hände efter middagen var att jag fick ett e-mail i egenskap av Ubisoft Star Player. Och det resulterade i att jag fick en kod till Hyperscape. Jag ska erkänna, jag har inga förväntningar whatsoever i att gå in i det här spelet. Inga alls. Men tydligen så ska vi välja en avatar här. Alltså, jag måste erkänna att det spelar egentligen ingen roll vem fan jag väljer här. Jag menar, ingen av dem är glad och fet, så det är inte så att jag kan relatera till någon av dem. Han ser ut att ha coronahår, så coronahår kör vi. Tydligen är det lite Ready Player One-känsla här med att man kontrollerar en virtuell avatar. Det är alltså inte meningen att den här personen ska föreställa att vara dig från början. Take a moment to get used to your new skin while the Hyperscape portal activates. I've placed several weapons in the training zone for you to test out. You'll also find hacks which provide offensive, defensive, or movement capabilities. See how they work. Okej, så då sätter vi väl igång med att experimentera lite mer. Jag måste säga att det flyter på bra. Jag har någonstans runt 200 FPS i just den här. Så vi plockar väl upp den där. Hög manöver... Alltså det verkar som man rör sig relativt snabbt. Alltså det är lite Quake över det hela. Quake och Doom. Så att säga. Vi plockar den här och ser. Den var lite bättre, men den har också betydligt lägre rate of fire. Åh, oh, sweet. Det går faktiskt att... Laddar om. Så prövar vi att sikta lite. Sådär, nedkämpad. Det verkar som att ammunition fungerar för samtliga vapen man har. Det vill säga att man behöver inte oroa sig över att plocka upp rätt vapen. Skadar inte att vänja sig lite vid vapnen innan man tuppar in i någonting, men... Verkar finnas några till här, så vi kan väl pröva Skybreaker. Och man kan tydligen bara bära två vapen åt gången. Lite antiklimax, den skickade iväg en stor jävla grej, men... Antagligen så ligger det skada i att den kan skada flera på en i samma gång, snarare än någonting annat. Den här granatkasten kommer antagligen vara jävligt irriterande att möta i själva spelet, kan jag bara meddela. På tal om det, vi ska se hur fan vi faktiskt hoppar in i spelet. För jag, även om det är kul att det hela har en träningsläge, så känner jag nog att jag vill nog bara sätta igång och hoppa rakt in i spelet. Så vi får se om jag överhuvudtaget hoppade åt det rätt håll. Det verkar så. This is your point of entry to a world of imagination. Ja, givetvis så har de Battle Pass. Varför är jag inte förvånad? Jag är inte förvånad alls över att det första som möter mig är ett Battle Pass. Herregud, jag... Alltså... Någonstans får man... Okej, okay, så Battle... Det där var alltså Battle Pass. Så play är åt det här hållet. Och det verkar som att vi bara kan spela squad till en början. Så vi får väl se här. Vi får se hur det går. Huh.
Det verkar dessutom som att... Yes. Vi ska faktiskt kolla en sak. Ready for squad crown rush? Jag vill bara kolla squad crown. Sådär, nu har vi push of talk. Någon jag känner här? Inte riktigt. Vi ska också försöka ställa in en kontrollknapp för just push to talk. Customize controls. Push to talk. Så death with you och god 666 so kommer vara på vårt lag. Vet inte riktigt om det finns någon poäng i att verkligen... Oh! Jag antar att det här är kartan då. Man kan också se både riktning och heading. Här kommer jag säkert irritera mina squadmates genom att rapportera ut exakt heading för motståndare. Jag misstänker att det är DCS i mig som kommer... Okej, start. Okej, så istället för någonting annat så är det pods. Vi får väl se. Alltså det här är ju Battle Royale. Det är vad det är. Jag har för övrigt bara spelat en enda match av Fortnite. En enda. Bokstavligen en enda match Fortnite. Vet du vad som hände? Jag vann den. Så. Tydligen så kan man också pinga om man vill. Jag kan inte riktigt avgöra om vi just nu håller på och faktiskt försöker att landa på samma plats eller vad fan som händer. Alltså, en fördel som Battle Royale faktiskt har, det är att man vet vad det är som gäller. Liksom hela principen bakom dem är så uppenbar vid det här laget. Tydligen så kan man landa på taket utan problem. Och att landa var inte heller något bekymmer. Oh, man kan tydligen hoppa rejält också. Ah, great. Varför låter det här som det kommer från liksom The Purge? För det gör det. Undrar om man kan hoppa ner om det här spelet överhuvudtaget har fall damage. Nej, det verkar inte så. Det verkar också som att spel i den, alltså att ta sig upp på tak och motsvarande kommer vara relativt viktigt. Alltså, tänker om Overwatch mer eller mindre. Kanske inte riktigt Overwatch, men alltså just hela det här med att man faktiskt ska röra sig. Okej, där har vi alltså den motsvarigheten till. Sådär, tack så mycket. Okej, så vi har bara 4 skotten här. Det är värt att notera. Bounce in a protective sphere. Där. Enemy 094 heading on the roof. I'm a pure fan, Dan. Yep, jag har ingen ammunition kvar. Får se vart mina rotekamrater tog vägen. Be alert, contenders. A sector has collapsed. Jag kommer behöva lite mer övning med de där hoppen. Alltså, det verkar som att när man väl försöker hoppa, när man väl står på den där, då avbryter man snarare än någonting annat. The viewers have chosen the reveal event. Careful. Okej, så tydligen så finns det också tittare här, uppenbarligen.
Vi får försöka röra oss så att vi inte exponerar oss. 20 squads remain. 20 squads on the map now. Okej. Okay. Alltså det är väldigt lätt att röra på sig. I alla fall. Så det problemet finns ju inte. Kontrollerna flyter på väldigt bra. De är väldigt innovativa. Så där har Ubisoft faktiskt gjort ett jäkligt bra jobb med det här spelet, kan jag bara säga. Så vi... fan, nu gjorde jag det där misstaget igen. Samma misstag! Alltså, jag har det sen Half-Life, att man ställer sig på den där och så trycker man faktiskt knappen för att hoppa. Och det ska man fan inte göra. För om man gör det i det här spelet, då avbryts hoppet. Ja, nu kommer inte jag upp dit bara för det, men... A sector has collapsed. Vi har inte hamnat i så jävla mycket bråk hittills. De fick en. Vi ska se om vi inte kan hitta en. Okej, så tydligen finns det en restore point här någonstans. Det gick inte. Vi fick två assists i alla fall, så allt är något. Vi placerade nummer 14. Så vi får väl helt enkelt pröva igen. Find another match. Så. Så där, vi hoppar in i lobbyn för nästa match. Så får vi helt enkelt se hur den saken går då. Welcome contenders. Today's mode is squad crown rush. You and your friends against all other squads. Jag har inga vänner. Sluta låtsas som att jag har det. Detta är bara ett datorspel och alla... Eller ett datorspel är ett datorspel. Om vi nu ska vara riktigt jäkla noggranna. Varför finns inte det här, eller rätt sagt, jag är rätt säker på att jag vet varför det är ett liknande pingsystem egentligen inte, alltså, det här är tydligen samma motor som Rainbow Six Siege. Och vissa av sakerna jag ser här är faktiskt saker jag skulle ha i Siege. Just till exempel förmågan att tagga någon genom att sikta på dem sådär. Men det kommer ju, så... Då får vi helt enkelt hoppa ut i kapslarna igen. Jag inser nu att jag kanske borde stoppa in Ubisoft. Vi kan faktiskt pröva det. Jag kommer behöva göra en liten sak bara. För jag har ju den där. Så vi kör copy. Paste duplicate. Så där. Nu ser det mycket snyggare ut, eller hur? Under tiden har vi fullständigt missat vart mitt lag är på väg. Så. Vi landar på taket. Weeeeee! Död! Eller inte. We have our first elimination.
var ju sådär lagom... Det var sådär lagom kul att laget bestämde sig för att vi skulle placera oss här. Men det finns... Vi får se om det finns en restore point här i närheten. Nej, vi blev eliminerade direkt. Så det där fungerar inte. Vi kör finden av en match direkt då, så försöker vi tvätta bort pinsamheten av att ha hamnat raka. Ja, yeah. Det där hade kunnat gå mycket bättre. Tredje gången gilt. Jag förstår att du blir så att det är intressant. Åh nej. Jag förstår att du blir så att det är intressant. Ready for squad crown rush? Que pesa, Luca. Que pesa 8 gigas. By claiming and holding the crown or by eliminating all other squads. Push to talk is a thing, lad. Jag gjorde samma misstag för er som missade det, alltså. Jag är medveten om att man behöver aktivera push to talk. Att man börjar med en öppen mic är dårskap. Det är liksom... Rainbow Six gjorde det misstaget en gång i tiden. Men det var 2015. Liksom, man ska alltid börja med en push to talk. Alltså, öppen mix ska egentligen aldrig vara en option i min mening. Spara öppen mic till Discord eller Teamspeak eller vad fan. Men i själva spelet så ska öppen mic aldrig vara ett alternativ. Okej, då får vi väl se vart... Jag misstänker att vi inte kommer vara ensamma om att röra oss åt det hållet. Looks like we strayed a wee bit too far, eh? Jag kan inte se några andra kapslar i alla fall, så. Men det betyder inte att de inte finns där. Den läxan har jag precis lärt mig, så att säga. Here's something. Sweet, vapen. Två vapen. Ja, det fanns rätt rejält med vapen på det här stället i alla fall. Yeah, right. Okej, ställer man upp en. Let's bring it up a notch. Okej, vi får se om det faktum att vi precis placerade ner en vägg har jag trodde det är så där jävla många som vet hur man spelar det här spelet om jag får vara sådan. Ja, han springer. Vilket är det kloka valet. Okej, jag kan säga så här att kombinationen av hög mobilitet och hög time to kill är skitstörande. Men vi ska väl se om vi kan... Sådär, vi får se om någon av mina lagkamrater kan... få tillbaka mig i matchen här. Det borde inte...
Tack så mycket. Vi tar den här jäveln, Skybreaker. Och så tar vi den där saken. Så, fick vi tillbaka vårt hagelgevär också. Inte för så att, för att vi har sådär jättemycket ammo till det man... Oh, sweet. Intressant mekanik med tittare. Undrar om det... Undrar hur den fungerar egentligen. Slam. Och det där var ammo. Får vi väl se... Jag tror inte, vet inte. Oh. Så där, vi tar den där. Den kan nog vara trevlig att använda. Homing mine. 20 squads on the map now. Så där, vi tar homing mine. 20 squads still on the board. The low gravity event is ending. Is that all you got? Quickly now. The bad. They missed. Okej, så det spelar ingen roll att man använder en heal heller. Vi springer ut igen och ser om vi. Det verkar inte som man kan återanvända restore points. Det verkar inte heller som att de förklarar hur... Hur... varför jag helt plötsligt blir eliminated. Alltså det... Mekaniken är... Behöver lite förklaring. Okej, vi kör ytterligare en match då. Men sen så känner jag nog att jag har haft nog. Därför att är det någonting som jag inte gillar med det här spelet, så är det faktum att alla rör sig skitfort och alla har hög time to kill. Och jag har svårt för spel där det finns en hög time to kill till att börja med. Liksom jag tycker inte om det. Hey, does it show my thingy, my... Oh, it does. That's a shame. Vi får helt enkelt se hur det går på den punkten. Yeah, definitely. Wait, oh. Open mic is standard, dude. Just so you know that. Oh, is it? It's open mic standard. Yeah, I've just been talking to myself, my bad, dude. Don't worry about it. Surprised Ubisoft didn't learn from the 2015 release of Rainbow Six Siege. This is the first time I've played like a proper Ubisoft game other than Siege, so I have no idea what the standard is. This seems pretty high so far. I'm not a fan of Battle Royale games, but I thought I'd just give it a whirl before I go back to DCS, so... Yeah, Fortnite for a bit, but then everyone ruined it, so... I just played a single match of Fortnite just because a buddy of me said, "Oh, you can't criticize Fortnite because you never played it." Then I played one game, won it, and then I just tease him with, "Oh, I won all my games in Fortnite." Yeah, like... I don't play Fortnite properly, or I never did play Fortnite properly. I've mainly just walk around Europe, like, building big penises in, like, the areas of the map. It was more fun than the actual game. Well, you know the new Marvel hero, Knull, that is being released? No, I've not heard of that, actually. Well, all the Scandinavians are find it pretty hilarious that Marvel has released teasers that basically says Knull is coming, and then it basically looks like something horrible. And that is because Knull means basically fuck in Swedish. So Marvel is gonna have a hero that's basically whose literal name is fuck. Where's the, like, do you know where the, like, press the mute button is? Like, the push to talk button? Like, in the same. T. Is it V? T. T as in Thomas. T as in Thomas. Alright, yeah, I figured out that. Alright, right.
Alright, I'm just gonna find you two. We have pinged our destination. But there are enemy pods heading into the same area, just so you know. Okay, by the way, if we meet anyone, I'm gonna die instantly because I cannot aim. So it'll be fine. Well, bad aim and high time to kill is this game, just so you know. Oh, okay, that's good then. So I have a lot of health, that's what I need. No, the enemy has a lot of health, you don't. Well, if I run away, and I have time for it, it should be fine. There we go. Got to keep my hands busy. Moving to you, heading 250. Weapon here. Be aware of your location, contenders. Sectors are starting to collapse. Ni får ursäkta att det blir lite engelska här, men uppenbarligen måste jag ju prata med mitt lag också. Så. Intressant att det finns lite... Åh, det där är en mina. Jag hoppas det är vår mina. I'm like trying to like experiment with the ability so I know what's going on. Ahead, 250. Vi springer tillbaka. Vi har laddat om. Sådär. Ah, uppenbarligen så kan abilities recharge, så de är inte one-shot, verkar det som. Vi kör invisibility och ser... Nu har jag ledsnat på det här skiten. Vi... Se om vi kan hitta en restore position då. Får vi se om... Men det verkar inte som att vi ens kommer ut ur det här huset. Är det där? Verkligen. Så, vi har placerat oss på en restore point. Varför finns det två store points precis bredvid varandra? Jag har ingen aning. The infinite ammo event is ending. Oh, great. Infinite ammo event. Det låter ju jätterättvist, eller hur? Jag undrar hur det fungerar med the viewers have chosen. För jag vill ju faktiskt att det fungerar på så vis att... Att det faktiskt är tittarna som väljer också. Men jag är fan tveksam till det. Men tänk er liksom en e-sportturnering där tittarna kan rösta om vilket event de vill ska hända. Där har vi faktiskt någonting som skulle kunna vara jäkligt intressant. Interaktiv e-sport. Resur lever fortfarande, trevligt. 20 squads on the map now. 20 squads remain. Can I get a res? Vi får se om Resur... man kan tydligen avbryta restore points också, men jag tror inte att jag vill göra det. Jag tror att det är bättre att helt enkelt vänta här. Och... Hey, can I get a res? Thank you. Bringing Joreko back. Bringing Joreko back. Bring in Joreko back. Du behöver hålla in knappen. Bring in Joreko back. Bring in Joreko back. Håll in knappen. Uppenbarligen. Bring in Joreko back.
Vi får se om det fungerar. Sådär, det fungerade ju bättre när han faktiskt höll in knappen. Så, då laddar vi om. Tar vi den där, så tar vi den där. Okej, och tydligen så går det faktiskt att hoppa på, alltså att köra upp hopp så att säga. Okej, ingen ammunition där. Nedkämpad. Vi tar rippen. Fan också, någon skjuter på mig. Som jag sa till engelsmannen, hög time to kill innebär att du själv har väldigt lite hälsa, medan fienden har all hälsa i hela världen. Det är i alla fall så det känns. Okej, så vi får hoppas på att Resur kan ta fighten här. We're down to 10 squads. Bara 10 squads. On the board. 10 squads to go. The supply crate event is ending. 10 squads still fighting for dominance. Alltså, jag ska vara helt ärlig. Jag ser inte riktigt att det här är ett spel jag kommer spendera så där jättemycket tid med. Jag gillar inte Battle Royale till att börja med. Jag spelar nästan aldrig Battle Royale. Jag tycker inte om det faktum att det är hög time to kill. Så jag hoppar helt enkelt tillbaka ut till Hyperspace, eller alltså Hyperscape. Alltså, varför kallar de inte bara det här för Hyperspace? Därför att Hyperscape, det ligger så jäkla nära i ordlistan, så att säga. Men alltså, jag måste faktiskt erkänna att när jag fick höra om det här spelet så tyckte jag inte lät så intressant, därför att det är liksom inte min, det är inte min stil. Och så kommer det dessvärre fortsätta vara. Så det här har varit jag när jag har spelat mina första matcher i Hyperscape. Men utöver det så tveksamt om jag återvänder.